Det tror jag är negativt. Och nu får vi gynna så. Men det är ju... Då så. Då åker vi. Som han Hogan säger på bergarna. Då åker vi. Han rotar runt lite i växellådan där och hittar något riktigt bra kanske. Eller om det är problem. Nej, det är nog inga problem. Nu kör vi. Nu kör vi. Det gick va? Det var över 100 tror jag.